Han är ikväll, han är för det var här, precis där som han vinner. LM36! Jo. Jag tänkte kicka en låt här ikväll. Det kanske inte är så jävla passande i vissa sökar, det kanske inte passar in och sånt. Jag vill tigga inte den här låten till Gabriel. Jag tror att han uppskattar det. Jag tittar när du sprider det här budskapet innan. Det handlar om two stories. Det handlar om mina vänners tragiska livsöden. Behöver inte ens säga mig, kör den här skiten. Vi kommer gå till det här. Vi ska köra något som vi brukar köra om.